Erik är kund där, han kommer och säger hej, jag vill ha hjälp. Yes, vad är dina mål? Jag vill gå upp 2 kilo muskler. Varmt välkomna till Grönvall och Wikström. Programmet där vi träffar en entreprenör och demonstrerar en produkt i super slow motion. Vad kollar du på? USIF Arena. Ja. Hit har du tagit oss. Uppsala. Student. Alltså jag hatar att vara sen. Det var så jävla sjuk när du var sen idag. Jag älskar när du är sen. För det betyder att jag har liksom jättemycket upp på dig. Ja, jag vet. Nu har jag, nog för att jag är sen typ var och varannan gång vi ses. Men ändå. Ja. Härligt. Nej, jag är på nu, nu är jag på riktigt. Ja, men det är bra. Men då ska jag göra dig på glatt humör nu. Oh. Och det är nämligen så att nu ska vi in, ska vi träffa Peter Ludde. Han kan träning. Då får man upp endorfinnivåer och grejer i kroppen. Det här blir det kanon. Alltså. Vi går in och hör vad han säger. Nej, men det låter faktiskt kul. Men din mick är ju så, alltså, du får jag är personlig tränare. Ja, han står ju som Peter Ludde. Välkomna. Ja, välkomna. Tjena, Ludde. Är det bra med er? Fint. Ja, det är fint. Ja, alltså, han ser ju väl tränad ut. Men det är jag, det är jag. Ja, det är bara att kolla. Ja. Dina biceps är, ja, dina biceps är fan större än Eriks lår. Ja, men typ så. Ja, nej. Men ni ser också rätt så bra tränade ut. Ja, okay. det här är ditt imperium, ja, kan exakt, man väl säga exakt. På ett sätt. Det är här du verkar. Ja, jag hyr in mig här, en stor sportarena. Så jag tar er runt här och visar er vad som finns. Det låter skit. Men ditt jobb, du är ju PT, personlig tränare. Så du har alltså kunder som vill komma i form typ. Exakt, exakt. Och det driver du som ett eget företag. Ja, jag står för hälsa, välmående. Det är det jag sysslar med. Få folk att må bra. Ja. Det är det som är det viktigaste. Och då i min mening, min filosofi är att träningen är kanske det bästa hjälpmedlet, tycker jag, som har fått mig, hjälpt mig otroligt mycket. När jag mått sämre från ungdomen, då har jag använt träningen som ett medel för att må bra. Och det är det jag gör idag, fast åt mina kunder och mig själv. Det är grymt. Erik Hörnund ska träna. Ja, jag stod och funderade på, när jag har varit nere, men då har jag tagit upp en gitarr och så har jag öppnat en bärs och det funkar lika bra. Ja, alltså jag sysslar med väldigt mycket helhetsmässigt, tror jag på. Sova bra, äta bra, träna bra, stressa lite. Mentalt är det viktigt, så där försöker få ner mycket oro och så kring mina klienter. Var här och nu. Det händer alltid grejer som vi inte kan kontrollera. Och liksom träna dem på att vara starka mentalt, för då kommer den här fysiska biten automatiskt. Ja, just det. Läser du mycket stoicism? Ja, det är min favoritfilosofi. Och då är det oftast den här hårda, liksom att vi ska gå igenom det. Och jag försöker ha mycket acceptans. Om det händer någonting så försöker jag acceptera det och sen gå vidare. För jag tror det är bara så man kan gå vidare inom sig själv och inom träningen. Och just med företagande, det tror jag är så viktigt att hela tiden komma framåt. För man stöter på motgångar hela tiden. Så sist var den här deklarationen och allt pappersarbete och sådär. Men det är vad man gör till. Jag försöker minska ner problemen och sådär. Ja, det leder oss ju rast in på en fråga. Om du fick förbättra någonting i företagsklimatet i Sverige idag, vad skulle du vilja förbättra då? Jag skulle barn, ungdomar, få bort jantelagen. Där tror jag det ligger, om man tänker djupt. Få bort den här att man inte tror på sig själv. För företagen, det är det att du sysslar med någonting du älskar att göra. Du kan välja någonting du älskar att göra och tjäna pengar på det. Men idag tror jag att många kanske inte tror på sig själva, så man jobbar emot jantelagen. Ja, du vill alltså att man ska jobba mot jantelagen? Ja, eller? Att du känner dig själv som en kung eller drottning. Förstår du vad jag menar? Okay. Att du uppskattar dig själv. Att du har axlarna bak och är stolt. Våga ta risker. Det gör inte så mycket om du misslyckas, utan komma framåt. Så här har vi tennisen, och det är en väldigt helhet. Så vi har basket, tennis, paddel, gym. Det är så jag tänker kring mina klienter och mig själv. Mycket helhetsmässigt. Idrottsinriktat. Jobba på till exempel koordinationen. Och inte bara till exempel göra en biceps curl i en maskin. Jag tror att det inte ger så mycket, utan få igång den här lekfullheten, och här är det perfekt. Hur länge har du gjort det här? Jag har varit här 1,5 år. Och, alltså som PT då? Ja, och sen så har jag jobbat på andra ställen som PT. Ah, okay. Och hur länge totalt sett som PT? 3 år snart. 3 år, okej. Okay. Så, cool. Ja. Du trivs bra? Ja, jag är jättebra. Så att jag har styrketränat från fotbollen, typ 13 år. Och sen så har jag lärt mig mycket om mina egna misstag, skadat mig och sådär.
Och sen så utbildade jag mig som PT. Jag har en marknadsföringsutbildning från grunden, men jag var så här lite tom på insidan. Jag ville satsa på någonting jag brinner för. För annars så jag dör lite från insidan. Jag får inte den här kreativiteten. Mm. Så nu är det någonting jag tycker om och då kan jag ha energin. Jag kan sitta klockan 11 utan problem. Jag känner mig inte lika deprimerad om man säger så. Vad är då drivkraften? Alltså var får du drivkraften ifrån? Det tror jag. Jag gör någonting. Jag spelar på mina styrkor. Jag gör någonting som är väldigt naturligt för mig. Mm. Och då blir det automatiskt att det är en drivkraft och då får jag glädjen också. Så jag gör någonting jag själv tycker är kul och som jag har lätt för. Och träning och det är väldigt mycket hälsa. Man mår bra automatiskt. Så även om jag har en sämre dag kan jag komma hit, hjälpa mina kunder, träna lite och må bättre. Mm. Mm. Kul och enkelt låter som ett bra livsrecept. Ja, exakt. Men jag tänkte på det där inne också när Ludde sa att så här, ja, men man ska äta bra, sova, typ, träna och sen så. Alltså det är ju sånt vara i nuet. Det är så här, egentligen är det superenkelt livskoncept, men det är så himla svårt att applicera för de allra flesta människor. Man behöver hjälp med det och då finns ju du där. Och vilket går lite emot stoicism-tänket, men det är ju en balans i allt. Okej, så om jag skulle ta emot en kund här. Ja, säg att Erik är. Okej, okay, nu kommer jag, Erik är kund här, han kommer och säger hej, jag vill ha hjälp. Yes, vad är dina mål? Jag vill gå upp 2 kilo muskler. Okej. Så vi behöver bygga muskelmassa på dig. Och normalt sett är det 8-12 repetitioner. Man kallar det hypertrofiträning. Det gäller att välja rätt övning för dig. Du vill gå upp i muskler, så du har olika faser. Du har en styrkefas, lite lägre repetitioner. Du har en början där du väver in rörelsen, 15 repetitioner, och det är där jag börjar för att sen gå in på muskelfasen. Här i ditt fall 8-12, då skulle jag ligga kvar och satsa. Okej. Lite så. Aha. Där. Och det kan betyda, när man kollar så, så kan det betyda obalans i muskulaturen. Alltså. Här känner jag mig sjukt skakig. Ja. 9, 10. Bra. Tack. Där. Bra. Okej. Exakt. Men Erik, du är som en hästkille, du rider ju. Du ska stå på knäna, så nu är det typ ridställning där. Ja, men han tror att jag är hästkille. Ja. Det här borde ju vara... jag vill prova det här. Ja, prova. Testa. Så. Jag måste vara otroligt fokuserad. Det här jag säger, här går det inte att tänka på något annat. Där. Ludde, om du skulle ge ett tips till en ung person som ska starta ett företag, som går i gymnasiet och känner så här, fan jag gillar att träna. Och så kanske de vill bli PT eller någonting, eller något annat inom träning. Vad är ditt bästa tips till unga människor som vill starta eget helt enkelt? Börja med att fråga de gymmen som finns i närheten och fråga hur man kan komma igång i deras verksamheter. Så kolla runt, hitta någonting något gym eller som man trivs med. Och sen fråga hur man kan jobba där. Det behöver inte vara som PT, det kan vara som instruktör eller jobba i receptionen. Och sen så efter, om man vill starta eget, ta steget, så kan man göra det när man har arbetat upp ett bra nätverk. Ja, men det är ett bra tips om man vill dra igång en sån verksamhet. Ja, och kanske generellt sett också, men om man ska, vilken verksamhet man än ska dra igång, att man börjar att testa på det inom de redan etablerade företagen som finns. Exakt. Vad är det bästa med att driva företag? Friheten. Jag kan bestämma liksom när jag har kunder, tiden. Jag kan vila när jag är trött, som man inte kanske kan som anställd. Det gör att i slutändan så sliter jag inte ut mig. Jag går inte in i väggen för jag kan få den här vilan. Det jag vet att som jag behöver under dagarna. Så kan jag jobba till exempel morgon, kväll, vila under dagen om jag behöver det. Mm. Okej. Du har tittat på något tidigare avsnitt, tänker jag. Ja, jag såg lite. Ja, okej. Men bytet går ju till så här att
Varje företagare vi träffar försöker vi byta någonting med. Ja. Och vi började med en tonicflaska! Ja. Och bytte upp och sen ganska många byten så blev det till slut. Ja, vi landade med en bil. Ja. Bilen bytte vi mot Sarah Dawn Finers klänning och det har blivit en massa byten. Ja. Nu har vi i alla fall ett ljudsystem, ett väldigt exklusivt ljudsystem. Ja, jag hörde det. Ja. Som är dyrt och fint. Det finns ett av det här ljudsystemet i världen. Ja. Så det har vi med oss och undrar om du har någonting du kan erbjuda för det här. Ja. Är du intresserad av ett ljudsystem? Ja, absolut, det kan jag använda på pass om man kan rigga upp. Ja, men det är grymt, det kanske jag skulle behöva. Men det jag erbjuder är riktigt bra. Jag erbjuder ett års PT. Ett års PT? Jag tränar någon av er en gång i veckan. Och det jag coachar är digitalt. Som jag gör mina kunder och jobbar med mål varje månad. Vi kommer byta vidare det här till någon ju. Hänger okay, med? Ja. Så att det är liksom vårt, om vi byter till oss det här, ja. Då kommer vi försöka byta vidare det till, absolut, till någon. Då. Absolut, ja, de flesta precis. Behöver ju bra träning så att ja, det borde visst. Inte vara ja, så svårt. Det... En gång i veckan träffar man mig. En gång i veckan? Och så ja, coachar jag dem digitalt då, ja. Via datorn. Ja. Två gånger i veckan gör jag uppföljning av hur det går. Så det är en träningsdagbok med träningsprogram. Ja. Jag gillar det här. Ja. Alltså det kostar ju mycket att ha PT en gång i veckan i ett år. Vad ska man säga värdet på det pris, här är? Cirka 40 000. Det här känns ju bra. Ja, men då tar jag det. Ja. Jag kan använda det på passen. Ja. Ska vi skaka hand på det eller? Ja, jag tycker vi gör det. Man kanske ska fundera på om man kan modda erbjudandet. Om vi tänker att vi träffar en företagare så säger man så här att ja, men en PT i veckan. Då kanske de känner så här, ja, men vi skulle hellre vilja komma med våra anställda, du vet, två personer i ett halvår. Då? Ja, precis. Ja. Något sånt. Ja, men det kan vi säkert diskutera fram något bra. Hitta någonting jag har bra där, så att vi har lite mer, jag tänker att vi har lite mer options när vi väl byter vidare. Ja. Varför garvar du för? Nej, för jag bara såg framför mig att vi kan säkert diskutera fram någonting. Och sen när han sitter på ljudsystemet, då är det inte så förhandlingsbart. Nej. Jo då, nej, men det tror jag. Ja. Nej, men just att det blir bra. Men då tar vi hand på det då. Ja. Det gör vi. Ja, kul. Det gör vi. Tack så mycket. Det ska bli roligt. Ja. Ja, varje företagare vi träffar så demolerar vi en sak. Yes. En gammal utkänd produkt, det kan vara någonting som du känner, det här behöver inte jag längre. Vad har du tänkt att vi ska demolera? Den produkten jag har är en yogabok som jag har varit med i. Alltså? Okej. Okay. Så att den har jag här. Ja, som right. Du har varit med i, sa du det? Ta sönder den, helst inte. Men den ligger här, där jag har ställt upp. Så... Har du en kopia på den då, så du kan vara lite stolt över? Ja, jag har flera stycken. Så man det behöver bara ha en liten narcissist-samling hemma. Ja. Så är det viktigt. Oj. Den här? Där är den. Jag kommer över till er sida. Den ska vi demolera. Yoga-träning för idrottare. Kom. Är det du som ligger där då? Ja, kom förra julen. Ja, men kom. Kul att ni kom. Ja, tack för träningstips. Ja. Känner mig redan lite starkare. Ja, kul. Men det här var kul. Jaha, du, vad tycker du om min fan-tröja som jag har idag? Du, det är det finaste du någonsin har haft på dig. Ja. Melodic Rockfest 2018, var du där? Ja, absolut. Ja. Melodic Rock, det är ju min kategori. Precis. AOR har jag klarat som hitspelar. Exakt. Vilken stad var det där idag? Det var ju såklart i maj, den 4-5. Det kommer in sig väl. Just det. Men staden var i Seattle. Bra att du tog USA då. Var tänkte... det? Nej, det var Chicago. Nära. Ja, då så. Vi ska ju på något sätt demolera Peter Ludde. Och tack för tröjan, by the way. Ja, varsågod. Ja. Har du hårspray hemma? Ja. Har du en... Tändare? Ja. Jag hör dig. Kolla, här är han ju, Ludde. Här visar han hur man gör en växelvis näsborreandning. Oho! Det fanns ju så att jag och vår kameramann är sånt här när vi var små. Bakgrunden blir ju inte superspännande kanske. Men vet du vad? Ljus. Ja. Jag fixar det, så du. Gör det. Men du, hur mycket roligare är den där? Jag kan ju, skulle ju kunna ta åt andra hållet här också faktiskt.
Funderar på om vi ska hitta det då. Ta en till en sten. Vi kan ju bara bygga en liten anordning här som vi kan stå på. Så då, och sen så då på något sätt att man bara... Tjön dum. Ja. Jag vill ha blommor, falukorv till lunch. Mamma. Okej, okay, jag sitter så här då. Ja, vänta. Jag stadig. Elda upp det där nu då. Ja, men ta det lugnt bara. Ja. Nu kör vi. Ja. Och den ryker. Ja. Men jag brassar på igen här, för den är inte helt demolerad än, vet du. Nej. Ja. Vänta, du kanske inte ens behöver köra tändan innan. Jo. Oh. Där har du den, vet du. Ja. Den är ju förstörd. Jag minns inte riktigt varför Ludde gav sig den boken. Kommer du ihåg det? Det var väl för att förstöra den, hoppas jag. Jo, jag vet. Jag vet. Ja, Erik. Jajamän. Nu har du kanske träffat den första PT:n i hela ditt liv. Ja, och vet du vad det bästa av allt var? Berätta. Det var gratis. Ja. Ja. Ja, berätta ditt intryck. Ja, Peter Ludde, alltså jag ska vara helt ärlig och säga att mitt första intryck var när han drog upp sin tröja där och visade musklerna. Då kände jag att, åh nej, det här är en sån här muskelknutte. Just det, för precis. Att han var mycket starkare än dig då. Precis, lite liten där. Kände lite så här alfahane-vibbar. Och då sen... tog Erik fram gitarren och bara, nu ska jag sänka den här killen. Precis, körde sommartider, drog upp en lägre eld och knäckte några 3-5. Sen så var ju festen, OLV var där också. Ja. Exakt. Ja, men det är ju bra. Och sen när du hade tagit över alfahanen-rollen då, efter dina falsetter. Precis. Då kände jag ändå att vi hade någon form av neutral mark att bygga en relation på. Och då tyckte jag att Ludde hade väldigt kloka tips. Bra. Ja, men det känns som att han är en klok man. Ja, det är han. Men jag har ju blivit stor och stark av en anledning. Precis. Han kan det här med träning. Jajamän. Kul att vi fick byta bort det här ljudsystemet också. Ja! Vilken grej vi har nu. Jajamän. Ett års... kort, alltså värt 44 000. Jajamän. Crazy. Mm. Det får vi se om nästa företag är bra. Mm, ja. Då åker vi vidare. Ja. Hejdå. Hej.